Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Hemma hos Prillan. De flesta har ett körkort av något slag. Bilkörkort, lastbilskörkort, mopokort, knullkörkort, symaskinskörkortet. Det är ganska länge sedan jag har sytt någonting överhuvudtaget. Som ni vet är jag ju inte fingerfärdig. Jag ska sy en egen topp. Hur coolt är inte? Så här sitter jag i mitt kök med en stor vit låda. Ta-da! Men var är pedalen? Och vad är det här? Mr. Pedalen! Är det här antenner? Man ser ett hål och där trottar man in den här då. Vad är det här? Kanske det här är några proteser för ankor. För små ankungar. Quack, quack. Den här behöver jag nu inte nu för att här är inte några ankor i nöd idag. Är här någon on-knapp? Här. Så där kan man göra alltså. Så då flyger den här undertråden ut, tydligen. Jag förstår mig inte på undertråden. Man bara inte passar ihop. Hur får jag upp den där foten? Hej. Här! 100 meter. Och jag tror nog att 100 meter ska räcka. Det är lite minnesluckor nu här att hur det här skulle göras. Jag gick ju aldrig andra skede i symaskinskörkortet. Här är nu alltså då övre tråden. Och jag tror att den först ska liksom här. Sen tror jag att den ska in här. Men jag vet inte. Här är ett hål. Ett varv här. In i hålet. Nu tror jag att jag har övre tråden på plats. Nu gäller det sen då att... Nej, inte igen! Oh my god, jag tror att jag just klarar av det här. Kan det här stämma att jag kunde det här utan någon hjälp? Nu tar vi den här testbiten och så ska vi se. Nä. Oj då. Oj, oj, oj. Nu det här är liksom... Jag blir lite ledsen nu faktiskt. Det är lite som med husdjur, man vet inte vad de har för fel när de gråter. Den här säger ju inte något heller. Protesen ner. Det luktar lite bränt. Så här kanske. Ja! Det funkar! Symaskinen är i skick ganska rakt. Jag tror att jag bara chansar nu. Det här kan man ju fast ha som hårband. Jag syr in det här sen som ser så här ojämnt ut här. Det kommer inte att synas. Det här blir en sporttopp. Ganska bra. Som du säkert märker så har vi ju alltså skräddare i släkten. Nu är jag ju inte dum i huvud, utan nu så sätter jag ju den här på andra tyget så blir det samma form. Alltså jag känner ju mig som en kung. Sådär. Och så kunde man liksom backa manuellt. Oj! Det strittade något in i mitt öga. Vet du vad det var? Nålens ände. Men nålen gick sönder och den strittade här. Oh my god! Det är livsfarligt. Man får väl lägga i en ny. Nu har jag skyddsglasögon. För det här var inte roligt. Jag skyddar mig riktigt ordentligt här nu. Sådär, då var den axeln klar. Nej! Jag har ju sytt fast armhålorna! Jag får inte ut armarna! Nå, sånt händer. Ingen panik. Så här ska man reagera i sån här stressiga skeden bara genom att tänka att det är inte så farligt. Jag tänkte just bli blind, men jag blev inte. Det är inte så farligt. Sprätta var ju min grej när jag gick i lågstadiet. Det var ju bäst på. Det här är inte så lätt. Hur ska jag göra det här? Det är väl bara att hugga i. Aha, nu blev det hål i tyget. Det var ju inte så smart. Ups. Nu får tyget sönder. Det är inte så farligt. Vem kollar nu i armhålorna? Jag kommer ihåg att jag var bättre på att sprätta än vad jag var. Och vad har här hänt? Är här en armhåla också? Oho, här är ju något hål. Jo, jag tänker också att den kan vara lite luftig. Eftersom det här är en sporttopp. Så klipper man bort lite slamsor här bara. Nu är det spännande för nu är jag klar. Okej.
Den känns ganska rätt storlek. Jag kanske glömde att säga, men jag blev inspirerad av Lady Gaga. Så det här är ett stilgrepp. White trash är ju också in nu igen. Lite så här söndrigt. Jättekult. Perfekta hål på armarna. Här är det, ja, ett litet. Det kan man fixa lätt. Jag är mest nöjd över den här Lady Gaga-detaljen. Jag hade nog glömt en hel del. Jag kunde ju ingenting. Bernina tänkte ju faktiskt mörda mig. Här sitter jag nu sen i min egen gjorda topp. Mest tycker jag om att gasa. 3 av 5, fast jag tänkte dö. 3 prillor av 5 för det här testet. Tack för att du kollade. Moi moi!